Hej, mitt namn är Glenn Bales och jag flyger under namnet Swinglish. Jag ska i denna video prata om lite olika propeller som jag har jämfört. Noko, som nu jobbar på Everfun, vill ha min input på vad jag tyckte om de här två propellerna från HQ när det kommer till att flyga dem på bana. Den ena propellern, det är denna. Det är HQ 5x45. Gånger 3, V1S, och den här propellen som är HQ 5 gånger 4, 8 gånger 3, V1S Improved. I det här testet så jämförde jag dem med två stycken propeller från Dallas Cyclone-serien. Den första propellen är Dallas Cyclone 5046 och den här flög jag med nästan hela förra året på ett par 2205-motorer. Jag tyckte de var jättebra. Och den andra propellen är en Dallas Cyclone 5050. När jag testade de här propellerna så försökte jag att uppnå någon form av objektivitet när jag testade dem. Så jag försökte ha ungefär samma förhållanden när jag flög dem. Och det sättet jag försökte uppnå detta på var att flyga samma kord. Och det är då denna. Ramen är en Carbic Zero som hade arbetsnamnet Clinosity. Den är inte ute, men den borde komma ut snart. Jag kan inte ge ett exakt datum ändå. Den har ett par returner R3 2207-2550 motorer från Brother Hobby. Och en Hobbywing 4-in-1 EC 40 ampere. Med en random flight controller från en Omnibus liknande. En Unify Pro. Och en Emax Pagoda-antenn. Jag använder mig av två olika sorters batterier. Först så värmde jag upp med dessa. Det här är mylipo.de 1600 ack som är 50/100C. Och så använder jag mig av Vikens batterier 95C, 1350 och 1550. Jag körde på samma bana och den var utformad för att jag skulle kunna få en uppfattning av grepp, topphastighet, low and throttle control och den kontroll man har när man gör spakinputs på pitch och roll vid låg throttle. Jag skulle vilja börja med att dela upp de här fyra propellerna i två stycken kategorier. De lite klena men lite snällare mot batterierna som är Cyclone 5046 och Dall 5x4-5x3 propellerna. Och den andra kategorin är grepp och toppenpropeller som är HQ's 5x4-8 gånger 3 V1S och Dals 50-50 propeller. För min del när jag flyger banan så vill jag ha ganska mycket grepp och rätt hög toppen. Så jag kommer inte lägga så mycket fokus på de lägre pitchpropparna. En sak som jag vill nämna är att den här HQ-proppen har otroligt fin kontroll. Man känner att man har väldigt hög kontroll när man flyger proppen. Men den saknar både grepp och toppen. Cyclone 5046-proppen. Den har också ganska bra kontroll, lite högre thrust, men den är lite mer aggressiv i sin respons. Nu till de två propellerna som jag tyckte mest om på banan. Och det var ju då Cyclone 5050 och HQ's 5x48 propellrar. Okej, om vi kollar på styrheten på propellerna så är HQ's propeller hyfsat styr, böjer sig någonstans här. Cyclone 5050-propellen däremot, den är väldigt styr. Det är en stor skillnad i styrhet. Och jag tror också att den här styrheten påverkar flygkaraktäristiken ganska mycket. Jag tror att de påverkar flygkaraktäristiken. Det är responsen man får när man gör snabba inputs. När man flög Cyclone 5050-propellen och man gör en input så reagerar den väldigt snabbt och väldigt hårt mot den inputen. Det är nästan lite som att försöka tämja ett vilddjur. Proppen däremot, den har grepp och toppend. Men inte riktigt på samma kaliber som Cyclone 5050-propellen har. Men den har den karaktäristiken att den är väldigt mycket mjukare i responsen. Och för min del i varje fall så fick jag ett större självförtroende när jag flög den. Så jag är inte riktigt säker på vilken av de två propellerna jag helst skulle vilja ha. Jag måste nog göra lite mera tester. Men för att summera så är Cyclone 5050 väldigt aggressiv, riktigt hög toppen, riktigt bra grepp.
dra lite mer på batteriet. Men lite mer svårkontrollerad. I alla fall med den setup som jag har. HQ-proppen, den har bra med grepp, bra med toppen, inte samma kaliber. Men är mjukare och man har lite mera... Men den är mjukare i den responsen den ger. Med det sagt så kommer jag, vi hoppa till flygdelen då. Jag kommer visa videos från 50-50 Cyclone och HQ 5048.